Välkommen Jonas Fonnesen till min YouTube-kanal med mig Carl Magnus Eriksson. Tack så mycket, Carl-Magnus. Hur är läget med dig idag, Jonas Fonnesen? Det är bra, tack. Jag har varit sjuk förra veckan. Hela veckan hade covid igen, men nu har jag precis frisknat till, så det känns väldigt skönt att inte vara sjuk längre. Hur ser ditt vardagliga liv ut för dig? Det är väldigt varierande. Jag är ute ganska mycket och föreläser och berättar om minnesreliken liksom på olika ställen. Så då kan det ju vara väldigt olika, att jag hamnar lite var som helst. Och reser kanske då, sitter på tåget en stor del av dagen. Men annars så håller jag på mycket med min onlinekurs som jag har och jobbar med att spela in saker till den och svara på frågor och sådär. Och utöver det så spelar jag ganska mycket improvisationsteater också i Göteborg. Så det är väl det jag håller på med mest under dagarna. Vad roligt. Vad är det för, hur går det till när du gör dina onlinekurser? Det är förinspelade videor som finns där liksom. Så en lektion är ofta en video där jag förklarar en teknik och lär ut någonting liksom, med den tekniken. Och sen så är det lite, man kan testa sig själv under på det man lärt sig i lektionen och så där. Och så kan man ställa frågor och så. Så det är också skönt när man väl har gjort och bra videomaterial så finns det ju där. Så kan liksom hur många som helst se det utan att jag behöver vara med varje gång som om man har föreläsningar och så. Måste du som liten att du hade ett speciellt system för att komma ihåg allt om du förstår min fråga? Ja, alltså när jag var liten så hade jag ju inget system, då var jag ju bara som en vanlig person och kunde inte komma ihåg mer än de flesta liksom. Men sen så upptäckte jag det här systemet när jag var i 20-årsåldern ungefär. Jag själv läste en bok om minnestekniker och minnespalats och de här olika minnesmetoderna. Och så började jag träna på dem och märkte att det funkade väldigt bra och att det var så mycket lättare och så mycket roligare plötsligt att komma ihåg saker. Och så fortsatte jag bara med det väldigt intensivt. Har du något system för att komma ihåg allt? När du... Ja, men det har jag. Och det är ju då de här teknikerna som går ut på att man försöker ta det man ska minnas och så koppla det till någonting. Alltså, ja, man tar till exempel med namn, att man tar något som det låter som Carl Magnus. För mig, om man förkortar det, så skulle det kunna bli som cam, som en kamera, liksom en webcam. Så skulle jag kunna tänka mig att du har en, går du alltid runt med en webcam så här och filmar allt som du ser, och då kan tack vare det kommer jag ihåg det, var tydligt att du heter Carl Magnus till exempel. Ja, och sen är det ju den. Du kan memorera allt som är här i rummet, kanske, eller här hos oss. Ja, det är ju i så fall för att komma ihåg just många saker sådär, då använder jag de här minnespromenaderna. Så då skulle jag föreställa mig sakerna liksom, fast utplacerade på en promenad genom mitt hus till exempel, eller min lägenhet eller sådär. Hur lång tid tar det för att lära dig sakerna utantill? Det beror ju väldigt mycket på vad det är och sådär. Men på tävlingar så har jag memorerat till exempel 2400 siffror på en timme. Eller mer än 100 namn på en kvart och sådär. Oj. Vilken var din bästa tävling du har varit med i? Det var nog när jag var med i minnes-VM 2014 i Kina. Och lyckades vinna efter en hård kamp mot en tysk advokat som var min största konkurrent. Och då gjorde jag väldigt bra ifrån mig i alla grenar och lyckades liksom få ett resultat som var så bra så jag kunde bli världsmästare. På vilket språk pratar ni? Vi pratade engelska då, oftast de flesta på tävlingen där. Vad var det ni lärde ut er då? Eller var du och han? Det är alltid en sån minnes-VM, så är det 10 olika grenar. Och då kan det vara
vara en grej, när till exempel här med att man ska minnas många blandade spelkort som möjligt på en halvtimme eller på en timme. Och det finns en annan grej med siffror och så namn på 15 minuter och ord finns också, blandade ord och sådär. Så det är lite olika grenar. Och sen så får man liksom poäng i varje gren beroende på hur mycket man kommer ihåg. Och så är det den som har mest poäng i slutet totalt som vinner. Så man måste vara bra på alla grenarna. Hur ser en vanlig vardag ut för Jonas? Ja, men oftast om jag inte är sjuk som jag varit nu då, så brukar jag försöka gå upp vid 7 ungefär och sen så börjar jag med att träna lite, alltså lite fysisk träning, för det är ju min kanske svaga sida. Jag har tränat hjärnan väldigt mycket, men känner att jag också skulle behöva träna kroppen lite, så då brukar jag ha lite vikter och sånt som jag försöker lyfta. Och sen efter det så brukar jag svara på mejl och så. Det brukar ofta vara många frågor om kursen och folk som funderar på att gå kursen som skriver frågor och sådär. Så då brukar jag svara på det och skicka ut om det är någon som har beställt presentkort som man kan göra också. Så brukar jag sitta och sätta dem i kuvert och skicka ut och sådär. Och sen så efter det så ibland åker jag iväg och håller en föreläsning någonstans. Eller så sitter jag hemma och jobbar. Och spela in kanske någon video till de här kurserna eller bara memorera någonting intressant. Är det du har i bakgrunden där, någon kamera som du har i bakgrunden? Ja, precis. Jag har en liten studio i vardagsrummet så att jag kan filma YouTube-videor och sådär och kursvideor. Ja, vad häftigt. Ja, ja, det känns kul att ha och skönt att ha det. Så man inte behöver åka någonstans utan man har det bara precis här. Jag såg på din hemsida att du skulle starta en app eller något. Ja, just det. Jag håller på med en app som tillsammans med ett team från Ukraina från början. Som vi försöker rikta lite mer mot den amerikanska marknaden. Så här. Mm. Jag har ju min kurs som är på svenska och som är väldigt anpassad efter... Ja, efter Sverige, så den rekommenderar jag i första hand. Men om man talar engelska, så då har jag den här appen också som är också ganska intressant med det som är, förutom att det är också lektioner då, minnesnickar, så har den också som lite 3D-miljöer sådär, som man kan använda som minnespalats och minnespromenader. Vilket är en lite ny idé som inte har testats förut, men som verkar funka väldigt bra. Är det svårt att skapa sådana app, tycker du? Ja, alltså det är ju verkligen väldigt mycket jobb för att skapa den. Och jag, som tur är, så det är inte jag som behöver programmera den här sådär, utan vi har ett helt team med både programmerare och 3D-konstnärer och sådär. Och folk som jobbar med och bara hur man ska finansiera appen och få ut den. Och det är verkligen extremt mycket arbete bakom som jag aldrig hade kunnat göra själv. Så att det är coolt ändå när man har ett stort team att det går att få till även en app. Men då är det mycket lättare att göra online-kursen till exempel. Den kan jag helt själv bara göra. Vad är du mest stolt över i din karriär? Det som jag är mest stolt över är nog ändå när jag lyckades vinna Postkodmiljonären. Ja. För det känns som att det var alltså resultatet av så otroligt mycket... tid som jag har lagt ner på att dels bli väldigt bra på minnestekniker och sen använda teknikerna för att lära mig allt eller verkligen så mycket som möjligt om nästan allt som jag kunde, och så att jag lyckades hålla under pressen liksom i tv. Så det kändes som en höjdpunkt när jag fick utdelning för min möda. Ja, hur kändes det när man klättrade upp och så för dem? Upp till 10 000 är alltid de lätta och sen kommer det de svåra grejerna. Ja, precis. Det var väldigt spännande. Det var nästan de första frågorna var nästan de jobbigaste. För då var man fortfarande ganska nervös och man visste inte riktigt om man kunde lita på sin hjärna eller om man bara skulle slå stint och svara något helt knäppt. Men när jag hade klarat de första lätta frågorna och kände att jag har kontroll på det här, då började det kännas lite bättre. Ja. Och sen så tyckte jag bara att det var jättekul och spännande att sitta där och hoppas på att man kunde nästa fråga och sen nästa igen och så här. Ja. Har du kvar med många pengar och så
Fick du mycket förfrågningar och så? Jo, men jag har kvar, jag har skänkt en del pengar till välgörenhet och sådär. Och också köpt lite strumpor som jag sa i programmet att jag skulle göra. Men annars har jag kvar det mesta. Och sen är det ju skatt också på sådana vinstpengar. Tyvärr, väl, det är ju bra också att såklart att betala det och det skatt. Men och sen har jag också som du sa fått väldigt mycket förfrågningar efter det. Så att det har nästan varit ännu bättre. Men själva reklamen att vara med har ju nästan, eller varit mer värd i alla fall. Det är ju väldigt roligt för mig att få mycket förfrågningar, få med i andra sammanhang och få föreläsa och sprida tekniken och så. Så ur det perspektivet så var kanske inte pengarna just superviktiga, utan mer att just många fick upp ögonen för mina tekniker i och med det här. När du efteråt så, vilket var det roligaste tv-programmet du var med i efteråt, tycker du? Ja, men Förrädarna var väldigt kul att vara med i. För det var något helt annorlunda verkligen. Det var ju inte något som var anpassat efter mina förmågor egentligen direkt, utan där var jag ju bara som en vanlig reality-deltagare liksom. Och det var väldigt kul att få vara med om något sånt, och också intressant att se hur snabbt man blev väldigt inne i den här lilla bubblan, och man lärde känna dem som var där väldigt bra, trots att man inte visste om man kunde lita på dem. Och det blev mycket känslor inblandat för alla. Att man fick en helt lite annan psykologisk inblick i hur det kan vara att vara med i ett sånt program. Och ja, jag tyckte det var väldigt kul. Vad spelades in och hur kändes det att sitta där bland det runda bordet? Ja, det spelas in på Häringe slott söder om Stockholm, en bit utanför Stockholm. Och just runda bordet, det var ju verkligen en väldigt liksom spännande känsla. De spelade alltid spännande musik, och så satt man där och så visste man att det skulle ställas på sin spets, och man skulle få reda på om någon var förälder eller inte och sådär. Så det var verkligen, man hade ganska hög puls då när man satt vid det där bordet. Och ja, det var kul med sådana situationer när man ska sitta och bestämma någonting runt ett som väldigt snyggt stort bord. Hörde ni även musiken, ni som var på plats? För vi hörde på tv vissa musik. Ja, vi hörde väl... Inte all musik som ni hade på tvn, men det var ju viss musik just när man gick in och satt sig där. Då spelade de musik så att vi skulle komma i rätt stämning. Och den kom kanske inte alltid med i tv-programmet, men det var alltid någon musik när vi gick in där. Sen när vi satt där inne, då var det ingen musik, då kanske de la på det i efterhand. Fick ni veta att de hade sådana kameror som gömda? Ja, men det sa de att det fanns... Ja, att det fanns kameror där liksom bakom väggarna. Okej. Vad är du mest stolt över i din karriär? Det är väl alltså det här med Postkodmiljonären är jag stolt över. Sen så även smarttränare 50-klassare som var innan. Det var kanske den roligaste delen av min karriär, även om det var ju svårare med Postkodmiljonären och det kändes som att det krävdes mer. Men smartare 50-klassare var väldigt, det var så roligt och det var så trevligt med barnen och programledaren och min familj satt bakom och kollade. Så här. Så det var nog den roligaste delen, och att det också gick så bra och samtidigt var så avslappnat. Liksom. Vilket tv-program skulle du ställa upp i om du fick förfrågan? Något som jag hoppas att jag kanske kommer få förfrågan till någon gång skulle vara På spåret. Det är ett av mina favoritprogram som jag verkligen skulle tycker jag vore väldigt kul att vara med i. Så det skulle jag göra. Och sen såklart andra frågesporter, alltså Alla mot alla med Filip och Fredrik och sådär. Det vore också kul. Det är ju mina de områdena som jag har högst intresse av, alltså att vara med i frågesporter och så. Men
Jag skulle nog kunna tänka mig lite alla möjliga program om jag tycker att det verkar roligt liksom och som något som, ja men som det kanske skulle kunna tillföra någonting eller som jag själv skulle tycka var intressant bara. Så att jag är öppen för allt möjligt. Sen är det klart att jag inte ställer upp i vilket program som helst, men många sådana lite trevliga program skulle jag vilja vara med. När blir du senast Star Trek? Oj. Ja, det blir man ju. Med jämna mellanrum. Jag vet, ja, nu var det ett tag sedan som jag stötte på liksom någon kändis som jag inte kände sedan tidigare. Men det kanske var på i Frädna och på inspelningen när jag träffade framförallt Janne Josefsson som var Ja. som liksom för mig var en stor person liksom, eller som man kände till väldigt mycket och som var oväntat när han kom in, plötsligt klev in där och ja, man träffade honom. Sen så gick det väldigt snabbt att lära känna honom lite grann så att det kändes mer som att man var kompisar bara. Men i början så var jag ganska starstruck när han kom in. Hur lång tid, hur många var inspelningsdagarna på Förrädarna? Det var ju 10 dagar och man var där hela tiden. Men för min del, jag åkte ut i 5:e programmet är det väl, så att jag var där 6 dagar. Hur gör du för att komma ihåg allting utantill? Det är ju de här minnesteknikerna då som jag använder, alltså att jag kopplar sakerna till någonting, ofta till någon slags bild. Och sen lägger jag ut de här bilderna på olika platser som jag tänker mig, till exempel i mitt hus, på en liten sån här minnespromenad. Och sen så repeterar jag det också till viss del. Det finns vissa mönster man kan repetera efter, så att man repeterar det mer ofta i början och sen mer och mer sällan. Spaced repetition kallas det. Det finns också appar som man kan använda för att ha koll på när man ska repetera. Så det brukar jag göra. Och de sakerna i kombination gör att det går att komma ihåg väldigt mycket då, på lång sikt. Hur kändes det att vinna 1 miljon kronor? Det var väldigt kul. Det var ju nästan som att jag inte tänkte så mycket på det när jag väl var där. Jag fokuserade ju jättemycket på själva frågesporten innan och försökte om man blir bra på det och försöker tänka på alla möjliga utfall, allt som kunde hända. Och just också att jag verkligen tycker att det är väldigt, väldigt kul med frågesport. Så det jag såg fram så mycket mot att få sitta där och svara på de här frågorna. Och sen så när jag väl var där, då var man väldigt inne i det och man bara svarade på de här frågorna och det var väldigt roligt och spännande. Och sen så när jag vann så var jag mest bara så glad över att jag hade lyckats vinna själva frågesporten. Så det tog ett tag innan jag kom på att det ens var liksom pengar inblandat. Efteråt kommer de att skriva på något så här, vilket bankkonto de skulle föra över till. Och då, men det kändes då mest som en bonus. Eller som liksom, men såklart att det är väldigt bra. Ja, jag behövde ju också lite pengar. Jag har jobbat med de här minnesteknikerna och också lagt ner väldigt mycket tid på att träna på dem och så. Men sen har jag liksom inte kanske fått ut så jättemycket ekonomiskt av det. På minnestävlingar och så vinner man inte så mycket pengar tyvärr. Och sen under pandemin så hade jag väldigt få föreläsningar och så. Så att jag låg liksom lite minus och det var jättebra för min personliga privata ekonomi att få in ett litet tillskott i kassan såklart. Så när du var på den med han med advokaten till exempel, vann du pengar där? Du vann Vilket menar du? när vi sa i början där i Kina eller Ja, vad? just det, i Kina med den tyska advokaten, just det. Ja, då vann jag lite pengar, men det var typ så att jag kunde betala resan hem, eller liksom resan dit och tillbaka. Så inte så jättemycket. Fick du något pris eller något? Ja, men det fick jag. Jag fick en pokal, fin pokal med en kinesisk drake och så, ja, så, och medaljer och så. Så att jag kunde ändå visa upp att jag hade vunnit världsmästerskapen i minne. Roligt. Ja. Har du några förebilder inom minnesstödstekniken? Förebilder?
Ja, eller finns det några? Eller har du några? Ja, alltså det finns ju det är många som jag tävlar mot och så här, som är väldigt duktiga och som jag men som är bra kompis med och som jag tycker är ja, men som jag inspireras av. Men även det finns till exempel en amerikan som alltså på 50-60-talen skrev minnesböcker som är Harry Lorraine som jag tycker skrev väldigt underhållande böcker och ja, beskrev teknikerna bra. Så han var kanske en liten förebild i början. Och sen så är det många, ja, det är många som är väldigt duktiga nu. Men ja, det kan ju inte riktigt någon som jag ser som min förebild, men bara bra, ja, bra personer liksom. Det finns ju också förbundskaptenen för minneslandslaget, Idris Ogai. Han har ju varit ja, men lite av en förebild, eller som har lett landslaget och sådär. Och liksom som tog hand om mig mycket i början och hjälpte mig med mycket saker runt omkring och sådär, så att jag blev väldigt peppad att fortsätta tävla och träna. Vem är den roligaste du har jobbat med och varför? Alltså det roligaste jag har jobbat med, det är ju verkligen minnesgrejerna. Och det var ju kanske, ja men just det här med att förbereda mig för frågesporterna tycker jag har varit jättekul. Det är så kul när man har någonting, ett mål liksom att sikta på. Och kanske att det roligaste var just inför smartare femteklassare, för då lånade jag liksom en massa böcker från min gamla låg och mellanstadieskola och försökte lära mig allt man kunde lära sig, allt som man lär sig på låg och mellanstadiet, och hälsade på mina gamla lärare och fick en rundtur i slöjdsalen och sådär. Och det var ju som, ja, men som ett jobb för mig där, som att mitt mål var att jag skulle kunna ja, men lyckas vinna smartare än femteklassare. De pengarna gick till välgörenhet, men det var också bra reklam och så, såklart. Så det var väl min roligaste jobbperiod och den månaden innan när jag försökte lära mig allt som barn ska lära sig. Hur många filmer har du sett i ditt liv och har du någon favorit? Oj, intressant fråga. Hur många jag har sett? Det är lite svårt att säga, men ett tag så kollade jag väldigt mycket på film. Hur många kan det vara? 1000 dagar, 3 år, 9 år, 1000. Ja, det är väl i alla fall säkert fler än 1000 filmer lär ju vara. Och min favoritfilm är en indisk film som heter Three Idiots, Tre Idioter. Som är en komedi, men den är också väldigt ja, men fin och rörande och smart här, och jag tycker att ja, men jag kan identifiera mig lite med dem i den filmen. Så jag tycker det är min favoritfilm, indisk Bollywoodfilm. Ja. Har någon favoritserie, tv-serie på Netflix som du följer eller någon? Ja, min absoluta favoritserie är amerikanska The Office. Som jag tycker är väldigt rolig och också varm liksom, och fin. Den har jag sett om väldigt många gånger. Okej. Om du vore president i USA, vad är det första du skulle gjort och varför? Oj, oj, oj. Oj. Vilken intressant fråga. Det första jag skulle gjort, ja, jag skulle ha tillkallat ett gäng personer som kan mer än jag om världsläget, så skulle jag frågat dem samma fråga. Men ja, något man skulle göra är väl alltså, ge ännu mer stöd till Ukraina och ja, bara generellt försöka verka för mer fred liksom i världen. Och så skulle jag också passa på att införa minnestekniker i alla amerikanska skolor. Är du politiskt engagerad? Nej, inte mer än att jag röstar i valen.
Om du fick resa tillbaka i tiden, vilken tid och göra en ny... och göra, vad skulle du vilja göra då? Alltså, för min egen del, då skulle jag åka tillbaka. Min pappa gick bort för 13 år sedan, och då skulle jag åka tillbaka innan det, så jag kunde hälsa på honom. Det är väl det. Och även om jag fick åka vart som helst liksom, i historien, så är det för en själv liksom, så är det dit man skulle åka och hälsa på. Men om man bortser från det, så kanske jag skulle åka till ja, men det vore intressant att se hur det var hos de gamla grekerna och sådär, och hur de tänkte också kring det här med minnespalats och så. Det var de som uppfann det, eller i alla fall använde sig av det väldigt mycket. Så det var kul att åka tillbaka och prata med Platon eller Sokrates eller någon av de här, och se, höra dem prata lite om livet liksom. Ja, vad tror du kom ifrån första början? Minnesteknikerna? Ja. Ja, bra fråga. Det finns en legend om att det kom från att det uppfanns i Grekland typ 400 år före Kristus av en poet som upptäckte bara att det var väldigt lätt att komma ihåg liksom var någonstans olika saker var i en stor bankettsal så här, och att man då kunde använda det för att minnas en massa. Men antagligen så kanske det upptäcktes också långt tidigare. Det finns lite så här bevis eller forskning på Nya Zeeland och i Australien om att urinvånarna har använt en slags minnesteknik, sådana minnespromenader i landskapen, liksom i Australiens vildmark till exempel, för att komma ihåg saker och myter och sådär i tiotusentals år. Så det kan hända att människan har upptäckt det här långt tidigare och använt det på olika sätt. Skulle du vilja vara med i den här America's Got Talent, eller vad det heter? Ja, kanske. Jag tycker att det skulle vara kul att vara det. Samtidigt så känns det väldigt amerikanskt när jag kollat på det, och att det är mycket Ja. sådär. Jag ska göra olika historier med, ja, snyfthistorier och så. Men, det skulle vara kul att vara med där också. Jag har sett det på tv, det finns folk som är jätteduktiga på det. Ja, men det är klart, det är också en bra mål, liksom marknad, eller att Ja. synas inför så många amerikaner. Men ja, jag trivs ju bäst i Sverige. Det finns både Amerika och engelska talent, tror jag. Ja, just det. Vad lyssnar du på för musik i din Spotify? Det är väldigt blandat, men nu är det sista så jag har lyssnat ganska mycket på Beatles igen i samband med att den här nya gamla låten kom. Och även Håkan Hellström brukar jag ofta lyssna på, Lana Del Rey och ja, men lite blandad musik. Men det är väl de som är mina favoriter. Bra smak. Tack. Vilken är den bästa konsert du har varit på? Det var nog en Håkan Hellström-konsert 2016. När det var publikrekord på Ullevi som ja, det var jättebra. Jag tycker väldigt mycket om Håkan Hellström, så det kändes som att det var coolt att få se honom på riktigt. Eller ja, på konserten. Man såg honom bara lite där framme. Har du träffat han eller träffat dem? Nej, inte mer än att jag bara såg honom då på avstånd. Ja. Men det kanske man gör någon dag. Ja. Vilken är den kändaste person du har intervjuat? Du har inte intervju eller har du intervjuat någon? Nej, inte mer än jag jobbade på ungdomsredaktionen på lokaltidningen i Skövde på gymnasiet. Men ja, då var det inga kändisar som jag intervjuade, utan bara lokala personer som hade gjort olika saker. Ja, hur var det att jobba på lokalradion? Det var bra, eller lokaltidningen var det. Det var kul. Jag gillar också att skriva och sådär, så det var kul att få, ja, men gör lite reportage och skriver lite artiklar och så. Vad hette lokalradion? När jobbade du där? Det var SLA, Skaraborgs Läns Allehanda. Ja.
Och så var det på ungdomsredaktionen som hette Uppslaget, som skulle ha, hade ett uppslag i tidningen varje vecka. Under gymnasiet och så jobbade jag där. Så det var, ja, men det var intressant och roligt att ha såna här redaktionsmöten och man försöker tänka lite som en journalist. Ja. Vad var det bäst med att jobba där, tycker du, när du jobbade där? Det bästa var nog, man fick skriva krönikor också ibland. Det tyckte jag var roligast, när man fick skriva vad som helst och inte behövde skriva om någonting, utan bara kunde tänka lite fritt i en kolumn. Så det var min favoritdel. Om du inte var minnesteknik, vad skulle du vilja jobba med då? Jag tänkte innan jag började med minnesteknik, så tänkte jag att jag skulle bli lärare. Gymnasielärare kanske, i matte och historia. Och det tycker jag fortfarande skulle vara väldigt kul. Så det kanske jag skulle göra. Sen så har jag alltid haft många olika intressen och tyckt att väldigt mycket är roligt. Jag spelar som sagt en del improvisationsteater nu. Så det hade också varit roligt liksom, att vara skådespelare eller spela pjäser eller springa filmer eller göra filmer och sådär. Även ett tag höll jag på med mycket med animation, alltså jag drömde om att jobba på Disney så här, och teckna liksom 2D-animation. Så det hade också varit en dröm i ett annat liv. Men jag är nöjd med att det blev mina sneaker. Det är väldigt kul. Skulle du vilja jobba på teater, som du sa? Ja, men det skulle jag kunna tänka mig. Nu känner jag lite när jag har hållit på så mycket med improvisationsteater, så känns det som att det kanske skulle vara lite tråkigt att spela vanlig teater. Att det bara är samma igen och igen och igen. Liksom. Att det är väldigt roligt med när man improviserar, att det blir något nytt varje gång. Så kanske att jag skulle jobba på en improvisationsteater i så fall. Ja, någon favorit du vill spela, eller? Nej, om jag skulle spela en pjäs. Jag vet inte, men gärna någon rolig pjäs. Det känns som att jag kanske är bättre på att spela komedier eller ja, en draman. Vill du sätta upp något eget själv på någon teater? Det hade varit coolt att göra någon gång. Jag och en kompis var ledare för en barnteatergrupp ett tag på gymnasiet också. Och då skrev vi egna pjäser 2 gånger och satte upp med dem. Det var väldigt kul, så det skulle jag kunna tänka mig att göra igen. Roligt. Ja. Ja. Vad har du på gång härnäst, Jonathan von Nessen? Det jag håller på med just nu är som ett spel, typ ett brädspel för barn för att lära sig minnestekniker som jag sitter och jobbar med idag och som kommer nästa år, som jag tror kan bli väldigt kul. Så det håller jag på med, och sen så har jag börjat spela lite schack också. Det är jag inte alls speciellt bra på än, men det känns som att det är väldigt roligt och beroendeframkallande, så det kanske jag håller på med ett tag. Det har inte så jättemycket med mina tekniker att göra, men jag är bra för hjärnan i alla fall. Ska du ge ut det i affärer och så där som du ska hålla på med? Ja, det här spelet kommer komma ut, jag tror det kommer nästa höst, och då kommer det komma i affärer och så. Ja, lite överallt, så det hoppas jag att många kommer vilja ha, och kanske även att skolor kommer köpa in och så. Vart är det? Då kan du sälja runt det till olika i hela Sverige. Ja, precis. Det känns som en jättebra grej. Också bra sätt att sprida mina tekniker på. Då ska vi inte avslöja för mycket kanske. Nej, precis. Vi kan hålla lite hemligt. Ja. Jag har nog varit med till 5 snabba till Jonas von Essen. Ja. Kaffe eller te? Kaffe med havremjölk. Vinyl eller Spotify? Spotify. Jag hade gärna haft vinyl, men jag har ingen spelare, så ja, Spotify är lättast. Sommar eller vinter? Sommar, definitivt. Ja. Minneskonstnär eller föreläsare? Minneskonstnär skulle jag nog säga då. För då kan man ju göra lite allt möjligt och liksom lära sig själv också, även om det är väldigt roligt att föreläsa och lära ut. Facebook eller Instagram?
Alltså Instagram känns lite ja, Instagram känns lite roligare och snyggare på något sätt nu tycker jag. Och det händer lite mer där, så Instagram. Skövde eller Göteborg? Ja, vad svårt. Det är ju väldigt kul att vara hemma i Skövde och mamma är där så. Men jag skulle nog ändå säga Göteborg, alltså Skövde är ju väldigt mycket i huvudet också, gå på minnespromenader. Men Göteborg, eftersom att jag bor här nu och det händer så mycket här och all improvisationsteater och allting är här. Så att ja, mamma får komma upp hit så väljer jag Göteborg. Eller ner hit. Jättebra. Jag har en följdfråga som du ska få ställa till. Jag har en gäst på gång som heter Alex Norén. Känner du till han? Ja, Alex Norén. Det låter väldigt bekant. Okay. Civilekonomi, ekonomikommentator. Brukar googla på han sen. Ja, det ska jag kolla upp. Och du ska få ställa en följdfråga till han. Okej, okay, han håller på med ekonomi alltså. Pratar om. Ja, men då skulle jag väl vilja ställa frågan vilket som är hans absolut bästa tips. Om man har, ja men hur man ska spara sina pengar liksom för framtiden. Du kan googla på telefonen hur han ser ut sen. Ja, ah, det ska jag kolla på Alexander. Ja. Jättebra. Då ska jag avsluta med en bild då så om det bara går bra. Ja, ah, absolut. Ja. Ah, ja, men vad snyggt. Det ska, ja, det ska bli kul att se slutresultatet. Okej. Ha det fint. Samma. Tack för det. Hej då.